Ja, välkomna in i Stora Baren där vi har legendarerna. Ni vet, 40 år med LOC. Och man är ju inne till och med snart på sitt 41. Peter Kasparsson, back under den gamla goda tiden får vi säga. Och Christer Mård som faktiskt var ordförande i hela 21 år. Och Christer, hur kom det sig att du hamnade i det här gänget? Ja, det var något som många andra. Jag hade en son som spelade hockey och sen hade jag synpunkter på det sköttes. Och så frågade någon, kan du hjälpa till? Och ja, efter ett tag så tyckte jag att jag skulle. Sen gick jag faktiskt till Roffan, Rolf Johansson, och erbjöd mig att vill ni ha mig som ordförande så ställer jag upp. Det är nog ganska ovanligt idag. Och hade synpunkter före och efter. Vi ska ta lite av det sedan. Peter Kasparsson, back, som kom hit när? Ja, det var första året vi gick upp i elitserien, så det var väl 98-99, va? Ja. Det var min första säsong. Sen har jag varit 7 säsonger här och sen var 7 säsonger utomlands efter det. Och sen hoppade jag på som materialförvaltare ihop med för Södersjön. Och på den vägen är det. Ja, det är ju så bara att man kan inte slita sig från ishockeyn. Och det här var väl killar som du gärna ville ha kvar i den här organisationen också, Christer? Ja, för det första så var jag faktiskt med att värva Peter hit. Och jag skulle vilja säga att han är en av de bästa skridskåkarna Linköpings hockeyklubb någonsin haft. Så enkelt är det, Peter. Ja, men det är väl klart att jag försökte att bygga klubben med personer som jag vet brinner för LHC. Och jag blev jätteglad när Peter och Uffe Söderström tog över materialdelen i klubben. För då visste jag att det är två som kommer att göra allt för att det ska bli så bra som möjligt. För att LHC betyder så mycket för dem. Och Peter, det här, du vet ju hur killarna fungerar. Hur man är lite före match, lite sådär. Och det kan du och Uffe hantera på ett bra sätt. Tror jag. Ja, man är ju allt ifrån skridskoslipare till psykolog. Kan jag vilja det känna. Men det är jätteroligt jobb och framförallt att få vara i det hela dagarna så att säga. Så att det är jättekul och det är ju framförallt de unga, de suger åt sig som svampar. Det behövs inte mycket att skruva på för att de är ganska lyhörda. Vi måste ju passa på så här knappa timmar innan matchstart. Fråga, hur känns det där inne idag just mot Brynäs? Nej, men det känns jättebra. Vi måste in på en lite halvårig tillställning uppe i Skellefteå sist kan jag tycka, men nu verkar det bli fullt här i hallen idag, så jag tror att grabbarna, det är några problem att tända till då. Ja, det är faktiskt, kan ni veta, att det ska bli fullsatt här idag, de dryga 8000 som det handlar om numera här, och det är ju roligt både för oss och för spelarna på plan. Jag tänkte på det här med skridskåkningen. Du åkte ju faktiskt lika fort bakåt som framåt, och det är inte vanligt bland hockeyspelare. Backarna brukar inte klara av baklängesåkning. Nej, jag vet inte. Det var nog var många timmar på uterinken när man var liten, tror jag. Idag får de ju teknikhjälp och allting. Och det hade man faktiskt inte så mycket på den tiden, en annan kom upp. Och det här som du sa, Christer, i början, du ville gärna ha koll på det. Jag vet, din första styrelse, det ville du gärna ha synpunkter på vilka som skulle vara med i det. Ja, men alltså, en idrottsklubb lider inte brist på folk som kan det sportsliga delen. Den finns i alla väggar i en anläggning. Däremot är det väl så, för att kanske utveckla en klubb att bli så stor som vi har blivit, så kräver man olika kompetenser i styrelsen. Och det är ju inte säkert att alla har spelat hockey. Men faktum är att styrelsen spelar inte hockey, utan styrelsen försöker skaffa de resurser som kan omvandlas till att göra en riktigt bra ishockeyförening. Och det tycker jag ändå vi har lyckats ganska bra. Och det här första året som han var uppe i elitserien, du var här då. Christer stack ut hakan lite och sa att vi ska bli ett av Sveriges bästa lag och vi ska spela inom ett antal år en SM-final. Och du som spelare, ni upplevde inte det första året, men sen kom ni successivt. Precis, det var lite jojo där. Vi åkte upp och sen raka spåret ut igen och sen upp. Så att lite jojo i början, men nu, sen dess har det varit stabilt. Och Christer, det här med att du stack ut hakan, det ska man göra som ordförande. Och efter 5 år var ni ett riktigt bra hockeylag också? Ja, men Linköping tycker jag förtjänar ett bra hockeylag och det fanns ju egentligen alla förutsättningar här. En växande stad, ett starkt näringsliv, ett hockeyintresse som vi kunde omvandla till ett jättestort stöd för klubben. Och så att det var ju grundförutsättningar för att vi skulle lyckas och det stödet fick vi och på så sätt kunde vi utveckla föreningen. Så det, jag tycker inte det är så konstigt att vi är där vi är. Det tråkiga är väl att man inte under 21 och fick uppleva att vi har ett SM-guld med laget. Jag hoppas att det blir i år istället.
och du Peter, det här, det har varit lite upp och ner ibland. Folk gnäller, det är många omgångar, 52. Man inne en grej där i december som var lite småtjurig, tyckte vi som så utanför. Så kom man tillbaka och gör den bästa januari månaden, tror jag någon gång man har gjort. Hur kommer det där sig egentligen? Du som ser det från spelarhåll. Jättesvårt att svara på. Det är ju små marginaler. Det är, som vi vet, de matcherna. Det är, ibland tycker man att på pappret så ska man vinna de här matcherna. Och vi har ju faktiskt spelat sämre mot dåliga lag. Och spelat bättre mot bra lag. Vilket i och för sig är bra nu när det drar ihop sig. Så att, men det är jättesmå marginaler. Och idag gör man den där bra grejen. Exakt. Vi tror på Peter allihop här. Ja, det är värt en applåd faktiskt. Christer, det här, du har stuckit ut hakan och varit lite kaxig. Men det behöver ju en idrottsledare vara egentligen. Det är för många som tycker bara att man ska hänga kvar i serien. Du såg ganska långt och ni kom tidigt också i en SM-final. Ja, det är klart. Men jag tyckte i och för sig det var en ganska naturlig utveckling. Och jag menar, jag tror att hela Linköping ville ha en riktigt stor sportslig framgång. Så att varför inte kalla det för sticka ut hakan eller ha en hög ambitionsnivå. Det tycker jag en klubb som Linköpings hockeyklubb ska ha jämt. Så att jag tyckte kanske inte att det var så konstigt. Att vara med för att bara vara med för att vara i botten, det finns väl ingen som vill vara. Och behöver gå och titta på ett lag som inte har någon ambition. Nej, det vill ingen göra. Och så är det. Det är diskussioner om spelare, men han pratade ett tag. Att backarna inte var tillräckligt bra som gammal back. Är det så att backar behöver längre tid på säsongen för att komma igång? Nej, det tror jag inte. Utan det var väl från början. Alla skriverier i tidningarna och allting. Vad du tycker och tänker och folk, hur folk ser på saker och ting. Och det är väl kanske både att backsidan var ung. Men framförallt så målvaktssidan tycker väl jag kanske det var det osäkraste kortet från början. När säsongen började. Men det har ju visat sig att det var det starkaste kortet vi har än så länge tycker jag. Det är de som har gjort störst framsteg. Ja, ni har ju två målvakter just nu som är mycket bra, kan byta av varandra om man märker inte skillnaden. När den andra har varit bra och den andra killen kommer in sen, då är han ändå bättre. Precis. Och man snackar tränare om sånt där. Är det så att man hemlighåller före varje match vem som ska stå? Man får reda på det vid sammankomsten på förmiddagen matchdagen? Nej, ofta så får de reda på det dagen innan så att de har lite och kan preparera. Men det är faktiskt sällsynt de målvakterna vi har i år faktiskt. Så de har ju förts åt i juniorlaget också. De är ju som, det är sällan man ser två grabbar som samåker och åker tillsammans till träningar och matcher. De brukar vara lite som hund och katt i vanliga fall. Men det är lite udda, men det är bra. De kan umgås alltså. Christer, som du var med då, de här första givetvis med. För du har varit med 21 år så det finns inget som inte Christer har varit med. Som inte vi kommer ihåg givetvis. Det här med de två första finalerna. Och Saab Arena var klar, eller Cloetta som det hette, center på den tiden. Och det var ju en jättegrej för Linköping det här, att allt detta hände ungefär samtidigt. Ja, det är klart att det gjorde, och det är väl en av de kanske bittraste stunderna man har, är att vi inte vann åtminstone en av de finalspel vi gjorde. Jag tyckte egentligen vi hade dem båda två, och när Peter pratar om små marginaler, så det är klart att jag glömmer väl inte när man var i Örnsköldsvik och spelade match 3 eller 4. Det tar 3 minuter att avgöra om vi har avgjort matchen eller inte. Det fattas liksom 1 centimeter på att pucken skulle varit inne och vi hade fått 3-1 i matchserien. Så att det är klart att det är fruktansvärt små detaljer. Och sen avgör de i sudden death på sitt första skott. Jag tror vi har haft 15 skott mot dem eller någonting sånt där. Alltså det är otroligt små detaljer. Du kan släppa Peter strax ifrån och sen ska gå in och lägga upp taktiken nu, för den är ju inte klar givetvis förrän du kommer. Det största ögonblicket i LOCs historia för dig på planen alltså, vad var det? Självklart när vi har gått upp båda gångerna från Allsvenskan och gick upp i elitserien, det var jättestort att vara med. Första gången var ju kanske inte överraskande, det var på gång i flera år, men andra gången nu, det var ju en jättegrej då upp i Södertälje påskafton. Ja, det var det. Vi hade ju haft det motigt, eller när halva kvalserien hade gått så var vi ju ganska nedskrivna. Det var väl mer eller mindre körda då, men sen vann vi ju 5 raka matcher så det var en häftig upplevelse. Och den värsta nu då, upplevelsen? Jag kan inte ta på något speciellt. Han har inte varit med om sådana som väl är. Mycket bra. Vi tackar dig Peter så länge. Och tack. Som lämnar över micken till Christer här. Tack och lycka till.
Ha det bra, Peter. Peter Kasparsson, en av legendarerna får jag säga. Christer Mård, han kommer alltid vara en legendar här. Han dyker upp på olika sammanhang. Men det är rätt märkligt. Du är ordförande i, var ordförande i LOC. Inget guld. Sen går ni in i LOC-familjen med Linköpings volleybollklubb. Tim Walla heter de, LVC. Damfotbollen går upp och båda de två är svenska mästare. Ja, det borde ha varit ett hockey också. Ja, det är väl klart att, som jag sa, det är väl det bittraste man har med sig. Men man ska inte jämföra att ha ett guld för ett hockeylag med att jämföra att ha guld för de här två andra klubbarna. De gör fantastiska prestationer. Men hockeyn är så otroligt svår att vinna SM-guld. Och det är bara att titta hur långt det tog för Frölunda att vinna guld 1 och guld 2. Jag menar, jag tror nästan 40 år. Det är jättesvårt. Och marginalerna måste vara med oss. Man får inte få några skador. Jag kommer ihåg när vi spelade finalserien och då bästa back Mikko Lova var hälsenan avskuren i sista matchen. Och liksom det, sådana här saker tål man inte om man ska ha den där lilla flytet med sig för att faktiskt vinna ett guld. Så att allt måste klaffa och det har det inte gjort riktigt för oss. Det här vi pratade om förut, kaxighet, sa jag, vi kan säga ett annat ord. Vi stack ut hakan, fick många spelare i. Hockey Sverige sa att Linköping betalar spelarna alldeles för mycket. Frågan är, gjorde ni den? Ja, absolut. Det är bra, ja, det är rakt svar. Ja, men alltså det var ju vårt sätt att få, hur skulle vi få in Thomas Johansson och Musse Håkansson, svenska mästare, spelar i Linköping när vi var ganska halvbra hockeylag. Ja, de kom in för att få in högst lön. Sen visade det sig att de trivdes otroligt bra hos oss och så. Men alltså det gör alla klubbar som ska upp på ditt första läge. Det är precis vad Växjö har gjort också för att nå dit de kommer. Annars går det inte. Och den här lockout-säsongen när vi fick se alla, eller många av de här stora spelarna i Sverige. Kostade den mycket egentligen för er? Nej, det tycker jag inte. Utan de vi fick hit, alltså det var ju många som ville komma. Och två av spelarna var ju faktiskt egentligen kompisar med Mike Hellberg. Och så Mike ringde och sa att vi vill att Brendan och Mike Canover ska spela här hos oss. Så vi kan inte betala så mycket, men det är liksom betala tillbaka lite till den gamla kompistiden de hade i college. Så de var ju ganska glada att få komma hit egentligen och träffa Mike och finna sin klubb där han var väldigt aktiv. Så det tycker jag inte. Vi pratar mycket pengar i idrott, så är det ju bara utan en bra, hygglig plånbok så får man inte de rätta spelarna. Du lämnade då förra året, det är väl ett år sedan nu va? Ja. Årsmötet 2016, ja. I februari till och med. Och hur har du sett på hockey nu utvecklas? Eller du ser väl kanske inte de där små detaljerna, men i det stora hela? Nej, men det är väl klart att jag ser på alla matcher jag kan. Kan jag inte vara här. Här nere tror jag att jag är nästan jämn, men borta matcherna ser jag på tv och följer med. Och det, man kan väl ändå konstatera när man inte är ordförande längre att man kanske inte blir lika himla stormande glad när man vinner som man blev tidigare när man satt. Men man blir inte lika deprimerad när man förlorar heller. Så lite påverkas då. För att i en ordföranderoll så vet man hur mycket en vinst betyder och hur mycket en förlust betyder när det gäller intresset för klubben och resonemang kring att vi har ett lag och allting sånt där. Så när man inte är i den kärnan så blir det lite annorlunda. 21 år, det är många år man är inom idrotten. Sett samma ansikten i styrelsekamrater och spelare, inte samma, men många, många, många har det varit under åren. Känns det tryggt nu och känns det ändå bra nu att kunna gå upp på läktaren och det killar inte kroppen på samma sätt, men du har en viss behållning ändå av hockeyn. Ja, men det är väl klart så länge det finns personer som jag har varit med och rekryterat. Jag menar, jag har rekryterat Anders Mäke till klubbdirektör, jag har rekryterat Fredrik Jonsson till marknadschef, jag har rekryterat Fredrik Emman till sportchef, Dan Tangnäs och alla andra. Jag har varit med och varit aktiv i den rekryteringen och många spelarna också. Men det är klart att för varje år som går så kommer det komma nya personer. Och då kommer man ju komma lite längre ifrån. Så är det bara. Av många stora minnen, kan du plocka fram något som du tyckte var så där lite extra? Ja, för mig är det nog så att när vi gick upp, det var ju liksom, det kändes som att det var vår, vi skulle vara upp. Så det kände man att det var på gång. Men när vi åkte ur första året så kom det fram en känd sportjournalist till mig. Det var sista matchen i Västerås. Och så säger han, Mård, hur känns det att sagan med Linköping är slut? Vi kommer aldrig komma tillbaka. Och den upplevelsen i alla fall jag hade när vi vann i Södertälje sista matchen. Och
hur man upplever från att man känner att matchen är klar tills att Södertälje får en jättechans när det är 3 eller 4 sekunder kvar. Skyttekungen i allsvenskan kommer fri med Sandberg i målet och Samban räddar och så är matchen slut. Vi vinner med 3-2. Det ögonblicket kommer jag aldrig glömma. Det var liksom, det går inte att slå. Ja, det delar du med många som var på plats där uppe. Det var en stor grej. Landshövding var någon som sa att du skulle kunna bli. Det blev du inte. Du blev kommunalråd som du är nu. Har lite koll på idrotten och vad Linköpings kommun lägger för intresse på det. Ja, det är klart. Man, livet är ju outgrundligt många gånger. Det var väl aldrig tänkt att jag skulle hoppa in som något vikarierande kommunalråd. Men, försöker väl göra den nytta jag kan under den tiden jag är där. Det är klart att jag känner att många lyssnar på mig när det gäller idrottsfrågor, föreningsfrågor och även i det som jag jobbar mest med, näringslivsfrågor. Så det är väl klart att jag känner ändå att de lyssnar på vad jag har att säga. Ja, vi måste väl säga det att Christer är definitivt en av legenderna här. Om 40 minuter börjar matchen. Vi hoppas det blir en trevlig grej och att det går åt rätt håll, oavsett nu vilket håll ni tänker på. Och att Linköping tar de poäng som erfordras. Så är det sista matchen hemma här nästa torsdag som också blir en rökare mot Västra Frölunda. Tack så mycket, Christer Mård.